final. Vi tar in dem till jubeln allihopa. Nu kör vi. Fick vi tummen upp här i vår hus. Så bra. Då är vi färdiga. Hela gänget. Här kommer era final. Pass. 295. Stig Svensson. Mona Olsson. 296. Annelie Felixson. Marit Aronsson. 297. Henry Larsson. Marita Nordström. 299. Peter Brännebäck och Helene Andersson. 300. Linné Torstensson, Torbjörnsson, förlåt mig, Pernilla Heinzvik. 301, Maurits Ekling och Annika Björn. Där fick vi med 6 stycken dansanta, 35 sena. Jag önskar er allihopa lycka till!